Ska vi se, jag borde ju känna till min egen grotta. Tror du var hit bort. Så jag hör spindlar så hårt här. Max, är du på väg upp nu? Ja. Vilket håll gick du, eller var hur gick du? Nej, jag är inte helt säker på det, så jag bara försöker komma liksom så högt upp som möjligt. Vänta, åh, oh, jävlar vad rädd jag. Så mycket spindeldjur. Alltså, de är där. Om jag bara... kan ta mitt upp. De är här överallt. Ja, okej. Okay. Få lite mössan. Vart jag gick upp nu, vänta. Yes, just om vi går ner här. Vart kom du upp då? Nej. Jag ser asmånga här nu. Jag är precis vid spanen. Mm. Jag vågar inte gå in dit. De jagar mig. Okej, här hittar jag vägen upp. Hej. Nej. Alex, är du som har satt den här skylten här, eller? Nej. Nej, jag såg också. Hjälp. Då hade du skrivit med stora bokstäver. Nej. SOS. Mm, typ. Ah, spindlar överallt. De är precis bakom den väggen. Ja. Vad äckligt. Kletigt. Hej igen. Den de... Mm. Oh. Jag blir av alla spindeldjur. Jag har ingen lust att vara här när det var spindeldjur. Fan, vad så skit. Oj då, nu kommer det vatten här. Nu kommer det lite vatten. Dräng spindlarna. Ja. Egentligen ska inte spindlar kunna liksom, de klarar inte av vatten egentligen, så de borde. Nej, precis. Det är ner i vatten och se vad som händer. I panik satt jag ut en skylt. Jag måste inte ha mer melon här. Shit, vi kommer tillbaka till stan igen. Och så hitåt, tror jag. Killer med kräv. Allting som fanns i doneringskisten håller jag på att elda nu. Jag kommer med mer här nu också. Ska jag gå direkt till dig eller? Nej, det är lugnt. Jag står vid doneringskisten. Jag ser det spelet. Eller jag kommer. Här är Kevin. Har du någon backspace? Marcus? Ja, det är. Yeah. Stand where you are. Ja, tack. Jag kanske ska gå och fixa mitt svärd. Eller en enchantare. Åh, här fanns det. De är ganska dyra. Ah. Hur är man gör en sån? Du måste, vad är det? Koka nether wart, sen sugar, sen... Vet du det? Glowstone om du vill ha det. Och så, eller så redstone. Ja, så får man längre duration på det. Ja. Så den är öppen nu hela tiden, eller är det någon som faktiskt står och kollar? Nej, den är öppen. Kevin. Yes. Vad drog du nu? Jag sprang runt här nu för. Marcus, tänkte bara ge den. De här andra iron får vänta lite, och jag håller på att grilla det. Ja, nice. Vi behöver en workbench. Okej. Okay. Har du en workbench? Ja, på ovanvåningen. Okej, bra. Måste jag en ny pick. Nej, så jag ska bara använda mitt svärd så jag kan gå med enchantare igen då. Det ligger lite sånt där... Ja, det ligger där inne. Spindlar. Får ju knappt gå någonstans. La. Ge mig fire aspect. Shit. Ingris. Give me fire aspect, please. Nu ska jag komma upp nu då. Här är den vägen. Jag kommer tillbaka till er nu som är i gruvan nu. Roligt. Alltså det är därför alltså. Kom igen, det finns ingenting jag kan chatta med två. Kom igen nu. Vilket håll tillbaka?
Ingen aning. Vi går åt vänster. Man bara, behöver bara följa stranden. Det är ingen strand, men det är ju liksom öken och skog. Så följ bara liksom emellan. Okej. Okay. Tills du kommer till... tills man kommer till ett hav, då ska du bara gå över det. Följ efter Norrbäck. Ja, ja, nu känner jag igen mig. Jag är helt lost. Jag kände igen det här blocket. Ja. Sätt det någonstans förut. Vad fan, kom igen nu. Jag håller på att springa till er nu. Så ni kanske ser mig på vägen. Jag ser massa reeds. Jag måste nog snart fråga om koordinater. Koordinanter. Koordinanter. Koordinantirationer. Koordinater heter de faktiskt. Tycker jag. Men ni fortfarande nere i samma gruva? Jag vet inte vilken gruva jag har försvunnit ner i nu. Det är en grotta som har mycket... En spiva. Number one. Ja, ja. kom igen nu. Jag ser något namn där. Det är Stamsite, tror jag. Ja, jag tror det är dig, så jag ser det också. Ja. You found Petson. Way, vatten. Eller, oh nej, vatten. Wave, vatten. Och wave, vatten, förstår ni, för att det är våg... Nej. Ah. Det var lågt. Åh, det kom någonting knyschande med ett klubb. Det var lågt när vågen var ett hög. Ja, nu börjar hans namn bli lite närmare där. Ja, jag springer mot dig. Och det är outforskat område. Ja, jag vet. Det är här jag har varit och hackat iron. Jag har inga torches. Aha. Men, och jag har kol, men jag vill inte slösa. Jag måste, alltså jag hade tänkt att grilla hur mycket cleanstone som helst. Eller sten. Sen så jag ska... Grilla cleanstone? Ja. Nu har inte jag några torches heller. Jag ska ta huggare. Hugga torches. Hugga torches. Tar det som någon lägger ut, fan. Vad gör du där nere? Ja, inget. Låt Iron vara. Putta på mig, sluta. Jag ska grilla här, i fred. Jag har bara lite kycklingar här, bara för att jag behöver ägg. Så jag behöver egentligen inte ägg, så. Men jag vill ha det för att kasta på folk. Ska kasta på månen. Ja! Smite! Vad är mina ägg? Fy fan vad awesome. Smite 2 fick jag. För 2 ägg. Jag har smite 2 på mitt diamond sword. Vad är det? Nice. Jag har smite IV. Jag har smite 0. Så då följer efter mig, Pervo. Nej, jag är inte naken för din skull. Bort med det, jag vill inte ha det. För vems skull? För... Smite funkar väl bara på odöda, va? För Kevin. För Kevins skull? Nej, för... din skull. Det vill jag inte. Diamond Hose. I know you want. Okej, Marcus. Mm? What? Ena sekunden stod du här och andra sekunden var du helt borta. Och nu finns du inte längre. Jo, är och där är du. Där borta, nu såg jag. Vart är du någonstans? Uppe i ett vattenfall. Ah, okej, okay. Där. Ah. Ah. Nej, knäckte benen. Åh! En spanare här! Spanare, spanare! Är det spindel? Nej, det är skelett. Ja, men det är inte lika farligt. Jag fick en pilbåge i mig och typ dog hälften av livet. Jag har ingen armor, du. Pilbåge i dig. Jag fick en pilbåge och dog hälften av livet. Alltså, de sköt med ut mig mot det där alltså. Ta det där, nu fick du 34 iron av mig där. De ligger där och ruttnar, ta dem. Ja, vänta. Eller, så, tack. Så. De sköt med sina pilar, pilbågar. Sköt sina pilbågar och halva mitt liv från. Sköt sina. Sköt med. Sina. Långsamt, förstår jag. Wow, shit, nu råkar jag gå mot det.
helt tysta bara. Det kanske är silver i de lådorna här, så du får ta ut den själv. Nej, hej du. Jo. Nu gör du ett svärd. Sen nu så kan, ska vi gå. Du kan få en sån här, eller du kan få en sån här. Jag gör en säng. Va? Vad är det för någonting? Det är... Snabbhetspotion. Okej. Okay. Nej, men vi gör så här. Nu gör vi ett svärd. Vad är det du skrattar åt? Man kan ta det här svärdet nu. Nu ska vi tillsammans gå och slakta den här. Om vi har fått dricka en sån här då. På kläder. Vad säger du? Vi har fått för en dricka en sån här då. Högklick. Högklick va? Det blir så här äta. Oh, jävlar vad äckligt lät. Ja, nu. Du dricker en dryck och bara, oh, jävlar vad äckligt jag låter. Ja men, den är helt galen. Jag har inga facklor. Jag har inga torches. Sätt ut. Wow, de är här nere. De är under vattnet. Du är Iron. Wow. Va? Och gunpowder och grejer. Ta allt ihop. Ja, fast Marcus. Jag kan inte, jag får inte plats med dem. Ta dem. Det är mer iron här, men det är mossy stone också. I alla fall. Mm. Alltså varför går du ner hit, chicken? Det är skelett där, där nere. Chicken. Chicken. Okej, okay, aj, jag kollar bara, ta det lugnt. Va? Är det någon som säljer pilar? Oh crap. Är det någon som säljer pilar? Här kommer jag säkert få en pil i magen. Mm, nej, vi har... En iron på pil. Ja, vet du, vi bryr oss inte om den där, vi täpper igen dem. Ja, gör det. Jag behöver... Så. Så. Var det klart? Nej! Iron. Eller så, de måste göra en sån potion shop sen. Då har vi inte! Har du utforskat den här grottan nu? Den här grottan? Ja. Typ, nästan. Aj! Snäll Malin! Lalala. Nu ska vi på Skype. Ooh. Like a pause. Vad härligt, jag kommer fram till spindlarna igen. Inte fan dig. Nej, där är okej. Nej, jag ska inte prata. Ska vi dra upp igen? Ja, jag kan lika gärna göra det. La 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 la. Var är det någonstans där? Ta ner dem här. Ska vi ner här verkligen? Ja. Ja. Nej! Okej, okay, inte en gång till, då drar jag. Aj. Nej, nu sticker jag. Måste du gå ner här då? Okej, okay, jag går inte ner dit, okej? Okay? Var den där, jag vet inte, var den där gången ner? Till... Alltså, bara du rör stegarna. Inte ner. Jag sa det inte. Om du är i mitt hus, då. Då? Då jävlar. Här fanns ingenting. Nej. Men den här, vänta. Är det här? Säkert, finns säkert spindlar. Vad mycket kol är det? Jo, kol det var den bra. Vägen jag tog, ja. Ta det här ut kol. Ur mitt hus. Nej, men nej, vad fan är den där vägen? Okej, okay, här vägen. Åh, oh, fred. Okej, okay, nu får jag en miljon! Okej, men vad fan är vägen nu? Här var det lite folk. Ja, Norrbänk. Den här grottan är ganska överutforskad nu, så... Ja, jag märkte det. Kan vi lika gärna upp? Yes, här. Wow! Ja. Ah. Nej, men en uppgång, en himmel. Ljus. Wow. Look at the light. En öken. Har vi kommit dö av törst? Ah, det finns sjö här, det är lugnt. Inga problem. Ska vi dra tillbaka? Men var fan är ni? Nej, ah. Nej! Nej! Fan! Skulle det kan. Vänta, är det här hem alltså? Ja, jag bara följer liksom hela öknen här. Och sen när man väl kommer till ett hav, då drar man igenom hela skiten. Ja, jag följer på andra hållet. Man kan gå åt andra hållet också. Det går snabbare åt andra hållet antagligen. För att vara säkra så går jag den här hållet. Wow! Stup! Dun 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 dun. Ja, nu börjar jag känna igen mig här. Mm. Ser du en öken? Det är en öken? Ja, här har vi lite berg, så snart kommer jag väl... Vi ser lite hus. Och
där tog min springslut. Därför ni rör er så snabbt. Ja. Jävligt gud att kunna röra sig så här snabbt. Får ta och börja producera några sådana. Någon borde sälja dem, de kommer ju bli aspopulära. Mm. Är det svårt att göra sådana egentligen? Nej, Diamond House tror jag aldrig. Är någon som har köpt Diamond House ännu? Ja, ja, nu ska vi tala om historien om Diamond House. Kevin köpte den. Är det historien om Diamond House? Kevin köpte den. Kevin köpte den. Ja, det tog rätt bra. Han köpte den på rea. Nej, det var full pris. Det var konkursdrabbat. Jag är jättenöjd också. han har aldrig ångrat det sen han köpte. Nope. Men gud, man ska surpla när man dricker då. Med sån här. Dricka havsvatten. Vad är det? Bara fylla på här och dricka havsvatten. Kan man ge liv? Nej, jag vet inte vad det är. Ge det ingenting. Nej, du blir fan pissnödig. Ja, eller man får för mycket salt i sig. Du springer snabbare för att du blir så jävla pissnödig. Kanske ska ta och börja lägga ut raid. Fan, är det för jävla kista då? Ja, vi borde börja lägga ut raid snart nu. Men det vi också behöver är ju trä för att kunna göra en skit massa pinnar. Jag har en massa trä här, eller inte massa, men 2 stacks logs. Så att det borde räcka till en del. Jag har 3 stacks logs också. Ja, så det borde räcka till en ganska stor del pinnar om man säger så. Jag kan ta och börja med det. Ja, gör gärna. Jag lägger 2 stycken logs. Ja, jag ska bara hämta mina logs. Ja. Jag ska bara hem och lämna lite kol. Men jag ska nog sluta inspelningen här nu. Det här kommer bli en himla lång sektion. Nästan 2 timmar lång faktiskt, så... Va? Det första jag är med på också. Way. Yeah. Men jag avslutar här. Så vi ses i nästa avsnitt. Vänta. Svin! Hej då. Svin! Hej då.